Så jag tänkte göra 3,59 i dynamik. Och det är ett accelerationstest på en bil. Så det är en bil som kör omkring i en cirkel tills den börjar slira i sidled. Och då är frågan, vad är, om man gör det tills man börjar slira, så ser man att det slirar vid 55 km i timmen. Och man vet bilens vikt. Vad är i så fall accelerationen i radiell led när det händer? Och vad är kraften från asfalten på bildäcken? Då går man tillbaka och tittar som vanligt i texten. Man ser, aha, här har vi accelerationen i radiell riktning i polära koordinater. Och det gäller det i radiell riktning. Summan av FR är lika med MAR. Vi var intresserade av radiell riktning. Men så vi kommer att vilja lösa summan av FR lika med MAR. Men frågan är då, vad är AR? Då tittar vi igen. Ja, här står det AR. Raden ändras inte precis i ögonblicket när man fortfarande rör sig i cirkel. Så vi kommer bara den här biten. Så vi kommer ha AR lika med minus R täta prick kvadrat. Men vad är nu hastighet? Hur förhåller det sig till hastigheten? Då måste vi, då står det här, gå tillbaka till 2,6 kinematik. Så slår vi upp i 2,6 kinematik, så ser vi att hastigheten är VR lika med R täta prick. Så V täta är lika med R täta prick. Så sätter man ihop det här, så ser man att eftersom täta prick är lika med tydligen V täta genom R, så betyder det här att AR i själva verket är minus R gånger V täta genom R kvadrat, det vill säga minus V täta kvadrat genom R. Och den här har du säkert, har du förstås sett förut. Men det är viktigt att komma ihåg här att vi räknar alltid lägesvektorn från ett visst origo. Det här är lägesvektorn, och här har vi en basvektor i R-led. Och vinkelrätt mot den, så har vi en basvektor i täta led. Och i det här fallet så rör sig ju bilen i täta led. Så vi skulle också kunna kalla den här för V. Eftersom det är den enda komponenten av hastigheten. Så länge den, medan den fortfarande rör sig i cirkeln. Sen börjar den alltså slira. Då blir det en ändring i det. Men innan den slirar så gäller det här. Och då kan vi räkna ut kraften. Men vi börjar med kinematiken. Den frågade bara, vad är accelerationen? Och det har vi redan här. Så då ser vi att absolutbeloppet av accelerationen är, om vi vill bara veta siffran, så kan vi stoppa in att hastigheten är V lika med 55 km i timmen precis när det börjar slira. Och det är lika med 55 genom 3,6 meter per sekund. Jag slår på miniräknaren. Så vet vi att radien här är given till 30 meter. Så nu kan vi bara slå in här. Och då får vi en acceleration. Så det är det här. Ja. Men nu frågas det, uttryck det här i G. Det vill säga, hur många G är det här? Så då delar vi det här med G. Om man slår in det här på miniräknaren nu, så får man 0,79. Det vill säga accelerationen är 0,79 G. Så det är den acceleration som är just i det ögonblicket. Och för att nu återgå till vad är kraften, så har vi att om vi väljer positiv riktning utåt. Vi skulle kunna, man får alltid välja koordinater hur man vill, men egentligen har vi redan valt koordinater här. Vi ser det här AR-et, det här minustecknet syftar precis på att den accelerationen här är riktad inåt för att den ska fortsätta i en krökt bana så här. Därför har vi kan egentligen inte fritt välja nu om vi ska använda den här formeln, så syftar den här formeln precis på den här basvektorn. Så vi kan säga att FR lika med MAR ser ut så här. Vi frilägger.
inte så mycket att göra i det här fallet. Den rör sin bana här och det, kraften, om vi tittar uppifrån, så är det ingen, i det här planet så är det ingen tyngdkraft, tyngdkraften är neråt, utan det är bara den här kraften. Eftersom utåt var plus så blir det minus F lika med M gånger minus AR, ursäkta, gånger AR som är minus V kvadrat genom R. Som sagt, det är bara en hastighet här, så det är ingen skillnad på det och det i den här uppgiften. Så vi säger att minustecknet tar ut sig om man har bara det här. Nu säger kanske du, den här formen kunde jag slå upp direkt. Och det är mycket möjligt att man kan det. Men det är viktigt att anknyta det här till det vi har gjort med kinematiken. Så att man, för ofta, gör man teckenfel på det här så är det ett allvarligt fel. För då har man inte hängt med på att den här radiella vektorn pekar utåt. Den här är komponenten i det här koordinatsystemet. Och det ska se ut så här. Så det är viktigt att inte sätta ut kraften åt fel håll i ett sånt här problem. Så om man slår in det så får man det här. För given massa var 1400 kilo. Man kan också kommentera att i genomsnitt blir det en fjärdedel av det per däck. För ofta det man är intresserad av, hur mycket är friktionskraften på ett däck just när det börjar slira. Men uttryckligen så är det här svaret på frågan, de här två.